Hej allesammans, nu är välkomna till nu under vår video. Hur mår ni och jag? Jag mår fall jättebra, jag är lite trött men. Och nu ska vi köra lite så här first impression på Linda Hallbergs Magic Crayons. Och enligt henne så går det att användas på kroppen som eyeliner, på näsan, som läpparna, som ögonskugga. Och de ska tydligen inte smudgas, alltså de ska tydligen vara jättekrämiga, men sen ska de inte smudgas. Vi har kittet Rusty Stick, det stod mellan det här eller Happy någonting, Happy Mode tror jag, som var jättefärglag explosion. Men så känner jag Fredrik, du är lite mera kalla färger, oftast. Ibland kör du all crazy all in, men nej, inte oftast. Så nu ska vi köra lite sån här swatching. Och som ni kan se nu så är ju alla färger, de glittrar, de är fina och de kör. Och så nu när man drar fingret över så är de inte alls smutsiga, alltså de smutsas inte alls och det är jättenice. Så vill du ha dem ögonskugga, då får du bearbeta fort för annars har du ingen chans. Som sagt, men de är i alla fall jättefina. Nu ska vi testa hur de ser ut. Och vi börjar med färgen Ori Flash, som är en guldig färg som jag tänkte vi kan ha på läpparna. Och så tänkte jag att vi bara kör som en vanlig läpppenna och märk och lära sig hur det blir. Så som läpp, alltså jag tycker att färgen är jättefin och så, men jag vet inte riktigt hur det är till läpparna, för som att det var väldigt svårt. Och sen typ när det kom kontakt med lite saliv och så, så var det lite var det inte så jättenice. Så att jag vet inte riktigt, men alltså läpparna blev i alla fall väldigt guldig i alla fall som ni kan se. Och då tänkte jag att vi tar den här färgen Ivy Lash, som är typ en, nej, Levy Flash heter den, som är typ en bromsaktig färg, lite så här. Och Ori Flash såg ut så här. Så lite guldig. Så nu testar vi se om den här blir som eyeliner. Så om vi räknar bort hur misslyckad den här eyeliner blev, och jag bara stod där och bara försökte få ut och få ut den, men som sagt, den torkade på mitten en minut. Så ju mer jag satt och försökte få bort den, den bara. Så det är verkligen en bra produkt som verkligen sitter fast. Och de lov, alltså det jag har hört, upp till 10 timmars hållbarhet, vilket är fantastiskt bra. Men om vi kollar på det här ögat, alltså jag tycker att den är väldigt fin. Jag vet inte om ni ser glittret, men alltså den glittrar och skimrar jättemycket. Lika med läpparna. Likadant, om man vill köra lite silver mitt i, kan man köra lite silver mitt i. Oändligheterna är stora med den här. Men som sagt, alltså eyeliner blev som fel som den här. För alltså jag kan inte slägga en vanlig svart eyeliner. Men jag tänkte att jag ska försöka. Och den här tyckte jag är ganska fin. Alltså det kanske inte är det finaste eyeliner ni har sett. Alltså om vi tänker på den här. Alltså den är det finaste jag har gjort, men kanske inte är det finaste ni har sett. Och den här får man ju bara vilja. Alltså så nej. Annars så tyckte jag det var jättefint, och man tyckte alltså de som kan, alltså jag tror med mer erfarenhet och övning så kommer det bli bättre och bättre och bättre. Så att jag tror på detta. Men som sagt, alltså jag vet inte riktigt vad jag tyckte. Jo, alltså jag tyckte det var bra, det kan få en 8. För att jag inte fick till det bra. Men jag älskar alla färger. Jag hade säkert fått det mer om jag hade kunnat mer, men alltså du får en 8 i alla fall. Och en 8 Fredrikar. Ja, 10 tycker jag är bra. Så med i alla fall, hoppas ni gillar den. Och det finns på Kik, så finns det allt möjligt. Jag köpte den på Kik i alla fall. Men det är bara att söka på Linda Hallberg Crayon, så kommer det komma upp på Google. Eller Yahoo. Eller vart ni nu googlar, jag vet inte. Så hörs vi och syns i nästa video. Glöm inte att kommentera här eller trycka här för att prenumerera. Så hörs vi snart igen. Puss och kram.